Strukturell rasism genomsyrar Sveriges Radio, löd nyligen ett medialt uppmärksammat upprop. Stämmer detta? Och vad gör man i så fall åt det? Åsikterna går isär som om ett gnuggargap just öppnats under våra fötter. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Vad är egentligen strukturella problem? Finns de hos public service-bolagen? Och är de i så fall verkligen av rasistisk karaktär? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. När jag var missnöjd med hur svensk media såg ut startade jag inget upprop. Jag startade en YouTube-kanal. Enda anledningen till att jag även efter 3 års arbete kan fortsätta leverera oberoende aktuella videokrönikor varenda vecka är tack vare ert fortsatt generösa stöd. Vill du hjälpa mig att fortsätta mitt folkbildningsarbete är jag därför djupt tacksam om du frivilligt väljer att stötta mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Ett stort tack till de av er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du prenumerera här nedanför, klicka på den där superbisarra klockikonen och skriv upp dig på mitt veckobrev så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer. Vilket jag gör med libertariansk envishet varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om publicism, rasism och aktivism. Häng med! Jag hade strävat mot min dröm med måttlös innerlighet, men nu när mitt verk var fullbordat förgav mig drömmens härlighet och ändlös vämjelse fyllde istället mitt bröst. På detta dramatiska sätt skildrar författarinnan Mary Shelley sin romankaraktär Victor Frankensteins existentiella ångest efter att det monster han skapat fått eget liv och vänt sig mot honom själv. Från det franska skräckväldets Robespierre till Sovjetunionens Trotskij går Shelleys förfärliga tema igen. Revolutionen äter förr eller senare sina egna barn. Det är svårt att undvika att göra jämförelser som dessa när Sveriges Radio i ett upprop nyligen anklagades för att genomsyras av strukturell rasism. Det public service som självt gått i bräschen för progressiv, normkritisk identitetspolitik attackeras nu med de ideologiska vapen man själv legitimerat och förvirringen är påtaglig. I ett brev anklagade nyligen 39 nuvarande och tidigare anställda vid Sveriges Radio det statsfinansierade företaget för strukturell rasism och bristande representation. Och ingenting i svensk journalistik rapporteras mer intensivt än när journalister bråkar med andra journalister i en slags fullvuxen version av Familjenyhetsbladet som jag själv cirkulerade som 8-åring. I Sveriges Radio P1s program Studio 1 intervjuades i veckan 2 av uppropets initiativtagare tillsammans med Sveriges Radios VD Cilla Bänkö. I ett upprop idag anklagar 39 medarbetare och tidigare medarbetare här på Sveriges Radio SR för rasism och bristande representation. Sveriges Radio speglar inte Sverige, skriver undertecknarna. Ja, men det är helt enkelt att Sveriges Radio inte speglar hela Sverige och därmed att vi inte uppfyller vårt uppdrag. Huvudanklagelsen är alltså att Sveriges Radio inte speglar hela Sverige och därigenom inte uppfyller sitt uppdrag. Sveriges Radios sändningstillstånd stipulerar mycket riktigt att dess kanaler ska spegla Sverige, men den gängse tolkningen av detta är att man ska tillhandahålla en heltäckande bild av landet, inte försöka replikera rikets demografiska sammansättning i ett organisatoriskt mikrokosmos. Detta är en märklig tolkning, men även om man accepterar denna utgångspunkt är den huvudsakliga missrepresentationen en helt annan än den som uppropet föreställer sig. För svensk journalistik speglar inte en strukturellt överordnad förtryckande etnisk majoritet utan en ideologisk och aktivistisk minoritet. Mer specifikt speglar svensk journalistik Södermalm, där var 100:e person enligt Institutet för mediestudier faktiskt är journalist. På den här kartan är varje prick en yrkesverksam journalist på Södermalm. Man speglar också noggrant en ideologisk bias,
eftersom 70,7% av alla svenska journalister enligt en partisympatiundersökning som gjordes vid Göteborgs universitet år 2011 sympatiserar med Socialdemokraterna, Vänsterpartiet eller Miljöpartiet. Denna obalans bekräftades även vara oförändrad i en norsk undersökning från tidigare i år. 70% av journalisterna står ideologiskt till vänster, men bara 46% av folket. Typiskt dålig mikrokosmisk replika av landet, om det nu är så man vill tolka begreppet att spegla. Ingen av de närvarande journalisterna ifrågasätter dock denna tolkning av speglingsbegreppet. Istället väljer Journalistförbundets ordförande Ulrika Hyllert att spekulera i huruvida det kan vara överklassens perspektiv och intresse som är överrepresenterade inom journalistiken. Men någonting som vi har pratat om här på redaktionen idag, det är ju hur representationen av olika grupper ser ut i resten av samhället och inte minst på journalistutbildningarna. Söker alla typer av människor till journalistutbildningarna till exempel? Nej, så är det ju inte. Beroende på var jag kommer ifrån så kan jag behöva ha stöd ifrån föräldrar som har resurser om jag ska kunna satsa på en karriär inom journalistbranschen för att våga det. Den rasism uppropet menar sig finna gäller huvudsakligen valet av vinklar, perspektiv och utgångspunkter. Vad ni också tar upp är ju rasism och särbehandling. Kan du ge något exempel? Har du själv råkat ut för det? Folk som bor i Sverige som har ett annat ursprung eller en annan hudfärg, det är ju perspektiv och frågor som vi bär med oss. Det ses lite som särintressen, det ses inte som en norm på redaktionen. Vi måste kämpa 3 gånger så hårt och få igenom det i mycket mindre utsträckning eller få att det lyfts fram eller hyllas i mycket mindre utsträckning. Även om det kan tyckas en smula narcissistiskt att kräva just fler hyllningar så är kritiken rörande public service värderingsmässiga bias helt befogad. Men den präglas huvudsakligen inte av strukturell rasism utan vad jag kallar strukturell aktivism. Den strukturella aktivismen beskriver normer, föreställningar och mediala maktstrukturer som är svårobserverade för individer med kommunikationsplattformsprivilegier. Den strukturella aktivismen innebär att man omedvetet reproducerar ideologiska tolkningar av tillvaron och att man samtidigt utnyttjar sitt sociala och mediala maktövertag för att förlöjliga, håna och förminska de som uttrycker invändningar eller andra perspektiv. Ett vanligt exempel på strukturell aktivism är användandet av det avsiktligt felstavade tillmälet Sverigevänner eller dess infantiliserade diminutivform Sverigesar. Dessa öknamn används för att förminska meningsmotståndare till höger med ett underförstått klassförakt som implicerar att dessa är obildade rasister vars argument inte behöver bemötas. Ett aktuellt nyhetsexempel på strukturell aktivism är SVT:s framställning av de pågående förhandlingarna om arbetsrätten. Det ena gäller den så kallade sist in först ut-principen. Arbetsgivarna vill att kompetens och lämplighet ska trumfa hur länge man har varit anställd i ett företag vid en uppsägning. SVT väljer alltså här att illustrera företagsledare som hänsynslösa kräk och bortser helt från perspektivet att de flesta företagsledare sliter hårt för att behålla sina anställda, samt att en ökad rörlighet på arbetsmarknaden har positiva konsekvenser både för företagens tillväxt och för skapandet av fler jobb att söka. Att med lagens hjälp frysa fast personer i roller som inte fungerar är dåligt både för den anställda, för företagen och för Sverige som helhet. För en utomstående framstår SVT:s animation som en löjeväckande ensidig och partisk framställning. Men de strukturellt aktivistiska journalisterna är sannolikt själva omedvetna om att de reproducerar en ideologisk bias där arbetsgivare demoniseras och arbetstagare framställs som rättslösa offer. Please don't fire me. Ett mer personligt exempel på strukturell aktivism är när Expressens biträdande kulturchef i samtalspodden Hur kan vi? År 2019 beskrev mig själv så här. Henrik Jönsson är han som sitter i sån här dressman-kostym och filmar sig själv. Jag tror att han har tagit dressman-kostym som en förolämpning. Jag tror att det är finare kostymer än så, men han sitter i kostym. Ja. Och filmar sig själv och pratar om att man inte får prata om invandrare. Jag och Liljestrand har sedan dess rätt ut det här och blivit vänner,
Och mitt syfte är inte att peka finger, men händelsen illustrerar hur strukturell aktivism färgar tolkningen av tillvaron så att fördomar reproduceras och förstärks. Jag säger aldrig att man inte får prata om invandrare, och jag har definitivt inte kostymer från Dressman. Det första påståendet är en felaktig moralisk underminering. Det andra är en förminskande härskarteknik. Men är man en medelålders högerman med kostym och YouTube-kanal så passar man modellen för vad den aktivistiska strukturen kommer att uppfatta som en populistisk och främlingsfientlig alarmist. Och det är allt som behövs. När brittiska BBC år 2007 genomförde en oberoende granskning av sina public service-företag fann man också att det förelåg en ideologisk bias. Men inte i fråga om den partipolitiska bevakningen, utan just i verklighetsbilden, utgångspunkterna och i valet av vinklar. Någon motsvarande granskning har aldrig gjorts inom svensk public service, och det finns inte heller någon instans som utvärderar huruvida man är övergripande partisk eller opartisk i sina val av vinklar och frågeställningar. Kritiken som uppropets initiativtagare riktar mot Sveriges Radio för att inte korrekt spegla Sverige, för att ha ett homogent rekryteringsunderlag och för att omedvetet välja och förstärka ideologiskt färgade fördomar om tillvaron handlar egentligen inte om rasism. Det är en generell kritik av public service som institution. För objektivitetskraven och uppgiften att spegla hela Sverige som ett demokratiskt representativt mikrokosmos är omöjliga att leva upp till. Detta är en problemsituation som i allmänhet förnekas av journalister, men som erkänns i samband med detta upprop, eftersom kritikens inramning här gör den ideologiskt besvärande för den strukturella aktivistens självbild. Ska inte alla journalister kunna bevaka allting? Är det inte det journalistiska uppdraget? Ska det handla om vem man är och var man kommer ifrån, eller ska det handla om andra saker? Alla som jobbar här är duktiga journalister, man ska kunna ta ett ämne, man ska kunna bevaka det opartiskt oavsett vad man har för bakgrund. Duktiga journalister kan ju göra det, men det vi ser är ju att den bristen på representation som vi har idag påverkar innehållet. Ett mer realistiskt sätt att i en liberal demokrati spegla hela landet är att låta en mängd privatfinansierade journalistiska initiativ samexistera, där medborgarna frivilligt bekostar den typ av rapportering de själva efterfrågar. De 8,6 miljarder skattekronor som årligen avsätts till public service skapar en konkurrenssituation som i princip omöjliggör för privata alternativ att etablera sig, och de 650 miljoner kronor som delas ut i medie- och distributionsstöd håller en publicistisk affärsmodell i permanent respirator på innovationsbenägenhetens bekostnad. Dessa miljarder hade med fördel kunnat omvandlas till en form av skattefrihet för nya mediala initiativ där ett stort antal mindre aktörer istället hade kunnat dela på uppgiften att spegla hela Sverige. Och dessutom spegla Sverige som det är. Som det blir, som folk vill ha det. Högt och lågt, sofistikerat och banalt, Baudelaire och Benny Hill. På en frodig och vildvuxen mediemarknad med låga skattetrösklar kan en mängd perspektiv och medier samexistera i paritet till folkets efterfrågan, utan upplevelsen av att drunkna i en enskild dominant organisation, med upplevelsen av att inte bli sedd. Känslan av att man inte blir sedd, att man inte blir respekterad, att man inte blir bemött på rätt sätt, och det är ju jätteviktigt. Hur jobbar man i sådana fall med att det inte verkar stämma överens, att företaget inte verkar lyckas fånga upp alla de här känslorna? Alltså, vi har ju inte fått in några fall av kränkande särbehandling kopplat till rasism, varken nu faktiskt i de här diskussionerna, inte heller tidigare. Det är snarare en känsla än att det faktiskt förekommer. Denna typ av emotionell perspektivkonflikt är karaktäristisk för stora organisationer med för breda uppdrag. Ambitionen att försöka uppnå ett idealiserat jämviktstillstånd genom kontrollmekanismer, kommittéer och kompensationsåtgärder är lika omöjligt som det objektivitetsuppdrag public service har tilldelats. Denna ordning är orättvis mot både journalister och mediekonsumenter.
Om nu en stor grupp på 25-15% av Sveriges befolkning verkligen inte upplever sig representerade, då är detta ett business opportunity på en fri marknad att möta denna efterfrågan. Det är däremot en omöjlig Sisyfos-uppgift att istället med ideologisk hammare och mejsel försöka skulptera om en allenarådande vertikalt styrd mediaobelisk till att perfekt matcha en dynamiskt skiftande demografi och kultur. Palmira Kokkaremenga, nu vill ni att företaget ska sätta upp ett långsiktigt mål om att minst 25% av medarbetarna ska ha utländsk bakgrund. Sveriges Radio har redan idag var fjärde medarbetare med utländsk bakgrund. Vi efterfrågar också 15% som har utomeuropeisk bakgrund. Alltså vi vill ha en mer finmaskig inventering av vilka de här 26% i sådana fall är. Den finmaskiga rasbiologiska inventering och kvoteringsprocent som efterfrågas uttrycker ett vertikalt organisatoriskt övergrepp. Man önskar behålla organisationens makt men förskjuta dess fokus till ens egna hjärtefrågor. Detta är på inget sätt annorlunda än om nationalister önskade en finmaskig inventering för att etablera önskvärd procentuell representation av etniska svenskar och svenska kulturhistoriska perspektiv. Metaforiskt skulle man kunna säga att båda dessa grupper är överens om att den mediala k-pisten ska vara riktad mot folket. Frågan är bara vem som ska hålla i den. För detta är en kamp om hur den strukturella aktivismen ska bedrivas, inte ett försök att bekämpa de betvingande strukturerna i sig. Konsekvensen av att försöka förena en monolitisk, vertikal och skattefinansierad mediaorganisation med ambitionen att upprätta en mikrokosmisk spegling av den svenska demografin är att man i allt högre grad kommer att försöka kontrollera alla individer som arbetar inom organisationen. Vi har tyckt att det har varit en prioriterad fråga länge att få in många olika personer på Sveriges Radio som har olika erfarenheter och olika bakgrunder. Då är etnicitet en viktig fråga, men sen är det ju också stad och land och fattig och rik och olika kön eller olika sexuell läggning. Här hamnar den strukturella aktivismen i kris. Man måste, enligt god normkritisk sed, bekämpa den koloniala blicken och vara lyhörd för de rasifierades krav. Men man kan samtidigt inte rasprofilera sitt rekryteringsunderlag. Först hävdar därför Benke i Svenska Dagbladet att man rekryterar från faktorer och plockar ut den bästa för jobbet för stunden. Ibland är etnicitet en avgörande faktor. Ibland kön, ibland ekonomisk bakgrund. Ibland om man kommer från stad eller landsbygd. 4 dagar senare dementerar man detta i en pressrelease. Det enda som hörs är ljudet av en roterande moralisk kompassnål. Rekryteringar baserat på ras och klasstillhörighet är inte vad Benke önskar, men det är vad hon säger, och det är även slutstationen för den som accepterar de kritiska rasstudiernas materialistiska strukturanalys. I ena sekunden står man på barrikaderna för normkritisk jämlikhet, och i nästa ögonblick står HR-avdelningen och mäter skallar. Det är olaglig diskriminering att vid rekrytering särbehandla sökande baserat på etnicitet, både i positiv och negativ riktning. För att kunna genomföra en finmaskig rasbiologisk inventering måste Sveriges Radio även upprätta ett register över både rikets och den egna organisationens etniska sammansättning. Inte heller detta är tillåtet enligt svensk lag. Hur rekryterar man ens baserat på ekonomisk bakgrund som avgörande faktor? Visst, vi är också chockade över att Börje fick jobbet, men sen framkom det ju att hans farfar var rallare. Det är så befängt så att man baxnar. Att vd:n för ett av Sveriges mäktigaste skattefinansierade medieföretag inte tydligt klarar av att formulera gränserna för jämställdhetsarbete och rättsstatliga principer är ett resultat av att man så länge jamsat med i de allt mer absurda krumbukter som de mest extrema identitetspolitiska aktivisterna har ägnat sig åt. Uppropet sätter därför ofrivilligt fokus på en större fråga, nämligen faran med att upprätthålla stora mediala maktstrukturer av denna typ alls. Inom dessa har aktivistiska strukturer obehindrat kunnat frodas till den grad att Sveriges Radio på mindre än en vecka
både hunnit anklagas för att genomsyras av strukturell rasism, övervägt att upprätta en kriminell med en finmaskig rasbiologisk databas och påstå att man rekryterar baserat på etnicitet, för att sedan ta avstånd från alltihop. Det är i ljuset av denna aktivism som man bör tolka ropen på att public service även bör skrivas in i grundlagen, som ett sätt att skydda den strukturella aktivismen från kritik och förändringar. Hör här hur Helena Gierta, chefredaktör från tidningen Journalisten, argumenterar för ett grundlagssäkrat public service. Det behövs och hade skapat lite ro i medievärlden. Man får säga att det är att sätta ribban högt för lite ro att kräva att företaget man arbetar för ska skrivas in i grundlagen, men det slutar inte där. Gierta vill även ändra i sändningstillståndet så att innehållskriterierna plockas bort. Därefter vill hon rensa ut innehållskraven hos mediestödsnämnden och slutligen vill hon ta itu med granskningsnämnden för att de är inne och petar och styr vad public service gör. Vad Gierta beskriver är ett public service som har grundlagsskyddad evig skattefinansiering men som helt saknar motprestationskrav. Att den strukturella aktivismen beskriver denna ordning som fri media är ett mycket farligt självbedrägeri och stärker snarare argumenten för en ordnad avveckling och utförsäljning av public service. Ekonomen Josef Schumpeter kallade fenomenet kreativ förstörelse. Ett public service som inte förmår spegla landet bör istället bli till mylla, ur vilken 1000 nya mediala blommor kan blomma och där det finns plats för alla perspektiv, helt utan finmaskiga rasbiologiska genomlysningar. I slutet av Mary Shelleys bok dör Victor Frankenstein utan att ha lärt sig något. Hans verklighetsbild var densamma när han skapade monstret som när han ville förgöra det. En interventionistisk, välförbättrande ambition som tog sig allt mer makabra uttryck. Som kontrast lär sig Frankensteins monster faktiskt en hel del. Han har lagt vrede, avund och hämndbegär bakom sig och ångrar sina missdåd. Kanske finns det ett hopp att de aktivistiska upprop som framspringer ur public service på samma sätt lär sig något och bidrar till en pluraliserad, fri och vildvuxen mediemarknad, istället för att försöka upprätthålla sin skapares megalomana, världsförbättrande ambitioner. Tycker du att det är en bättre modell att låta 1000 mediala blommor blomma än att samla alla de mediala äggen i en enda stor statsfinansierad korg? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång. Har du egna erfarenheter av strukturell aktivism och medial ideologisk likriktning? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Men kom ihåg, var alltid artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag accepterar inte personangrepp, aggression eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att ni respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att public service genomsyras av strukturell aktivism. Jag startade som sagt inget upprop utan en YouTube-kanal. Be the change you want to see in the world. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.